Hej Alison. Ska du gå till dagis nu? Ja. Ja, på sitt och på mammas cykel. Ja. Ja, då går vi. Ska du öppna grinden på dagis nu? Ja. Ja, tack. Sätt det händer med jag. Är du klar? Nej. Ja, just det. Jag har något att torka på. Här. Sitter du och kollar på böcker? Jag tittar där, ja. Ska jag kolla? Min bok. Ja, det är din bok, ja. Det är lilla baby. Ja, det är din lilla baby, ja. Och du är fin.